Hej igen allihopa, välkomna tillbaks till Mario Kart 8 igen. Nu ska vi spela igen. Ser ni mig? Så är det bra. Yes, nu ska vi köra Mario Kart 8 igen. Sista gången på länge. Yes. Nu tar vi den bilen. Nej, den gubben. I den bilen. Yes. Eller skum, ska vi köpa skum? Nej, vi kör på den där, det är bättre tycker jag. Så kör vi på de däcken, de är bäst. I den fallskärmen, nu kör vi. Yes. Vi bara kör så, jag vet inte. Vi bara tar som det blir. Yes, den banan. Det blir det. Yes. Så här. Guys and girls. Jag vet inte om det hörs musik, men... Yes. Ja, guys. Nu kör vi på den här banan. Nu kör vi. Där ja. Jag vet inte om det hände i förra video, men jag tror det. Jo, det gjorde det. Nu kör vi. Yes. Ja. Oj, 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 guys. Nu, guys, går det bra. Yes. Först igen. Brukar nästan aldrig förlora på Mario Kart när jag kör i videos. Brukar nästan alltid vinna. Men kan förlora för fan det. Yes. Det går bra. Och senare då kanske det kommer Bimbus eller Challenge. Vi får se hur det blir med den saken. Mm, genväg. Jep. Jep. Jep, guys. Det går bra. Så här är jag, guys. Så där tänkte jag. Precis. Oj! Oj, guys. Bra det går. Oj. Minten, yes. Jag vann, guys. Vi ska köra en till bana efter här. Nu ska vi se vilken bana vi väljer. Next race. Nu kör vi, guys. Nästa bana. Nu ska vi se vilken det blir. Ja, det får vi ju ta nu. Nu ska vi se, ska vi ta Dragon Driftway. Dragon Driftway. Ja, för den blir inte så lång video. Men nu, den blir inte så lång nu, så därför kör vi en till. Yes, det räcker. Ja, för Mario Kart Wii och Custom Tracks, de är likadana, men det är lite längre banor tycker jag. Åttan är lite kortare tycker jag. Ja, Dragon Driftway. Yes, så är det. Nu kör vi, guys. Yes. Ja, bra. Jaha, jäkla Rosalina. Kom igen, Rosalina, kom hit. Kom hit, Rosalina. Yes. Nej du. Nej du. Nej du, Rosalina. Det får du inte. Haha. Genväg. Men. Så då. Yes. Oj, oj, oj. Så får vi. Mm. Yes. Mycket Mario Kart har det varit senaste tiden. Jag hoppas ni uppskattar det. För det gör jag. Det jag gillar det. Yes.
Okej, nu är jag ingen väg här. Yes, precis. Ja, sista last lap. Yes, sista loppet nu. Yes. Ja. Jepp då guys, då får jag tacka för att ni har tittat på denna Mario Kart. Och nu kommer det inte komma Mario Kart på länge om jag inte vill. Yes, vi har sen steg, kommentera för mer Mario Kart. Hejdå!